Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag har tänkt att jag ska äta frukost, men jag bara väntar lite på Sebbe. Han jobbar hemifrån idag och han har snart frukost, så då tänkte vi att vi skulle äta tillsammans. Kolla så fint när man tittar ut här. Jag har aldrig sett att detta trädet har blommat innan, för att vi bodde ju inte här på våren. Men det är så fint. Hej Sebbe. Hej. Vet du vad Olle är? Sebbe. Jag har inte sett honom. Jag var av med Olle. Men jag hittade honom. Här ligger han. Can I have a word with you for a second? Yeah. What's happening? I don't know. But why are you doing this to you? Kolla där, ost. Something's happened. And you better tell me what. So. I don't know. Yes, you do. I'd have to say nothing. Oh, don't you think? Jag filmade TikTok här igår, så jag har massa saker framme. Eller massa saker. Ett stativ. Idag ska jag åka och hämta mina nya glasögon. Alltså min SPF pilar. Jag fick sms för exakt en vecka sedan att glasögonen var färdiga. Men jag har inte, alltså jag har inte riktigt haft tid att hämta dem än. Så idag ska jag ta mig till Väla, hämta mina glasögon. Och sen så ska jag även fråga om, för att jag fick ju ny styrka. Och det betyder, fan. Och det betyder ju ny styrka på linser också. Gud vad det rinner. Nej, men det betyder ju att jag har ny styrka i mina linser också. Så jag behöver bara fråga vad styrkan är, för det vet jag inte. Så att jag kan köpa nya linser, för att jag... Man kan ju ha linser i det abonnemanget som jag har, och det testade jag förra året. Jag fick olika linser som jag skulle testa ut och se om jag tyckte om. Men ingen av dem funkar för mina ögon. De var alldeles för stora. Torka ut mina ögon, och jag tyckte inte alls om dem. Dessutom var det så sjukt dyrt. Alltså om jag köper ett sånt här. Detta är en dags linser. Sån här Liv. Vad är det? Copper Vision. Den här kostar, vad är det i? 90 linser. En sån kostar typ 119 kronor på Lensway. De linserna som jag fick på Synsam, alltså de kostar typ såhär 600 kronor i månaden. Och det är ganska, gud, det är ganska stor skillnad. Och sen då att jag inte tyckte om någon av dem heller. De kändes hemska på mina ögon. Ja, jag ska fråga om styrka, och sen så ska jag köpa månadslinser istället. Jag tänkte även idag att jag ska åka in till stan. Jag har ju faktiskt, jag köpte såhär månadskort när det var rabatt på Skånetrafiken. Man fick ju lov att köpa hur många som helst, hur många biljetter man ville, och så var det 25% rabatt. Så det är ju ändå alltså mycket. Alltså allmänt Skånetrafiken är väldigt dyrt. Så det var helt klart värt att köpa den när det var 25%. Så då köpte jag ett månadskort, och så har jag inte aktiverat det. Ja, vad är det? Ja. Nej, jag har inte, jag vet inte vad jag sa. Jag har inte aktiverat det, men jag ska aktivera det nu. Så att jag kan åka buss. Alltså jag tycker verkligen att det är sån frihet. Alltså när man bor i en stad där det liksom, det funkar att använda kollektivtrafiken. Och man liksom kan ta sig till massa olika ställen, och det är snabbt och smidigt, och det funkar. Alltså då tycker jag att det är sån otrolig frihet. Alltså mer frihet än att ha en bil. Jag har tänkt att jag ska åka in till stan senare efter att jag varit på Väla. Och så ska jag gå på biblioteket, och så har jag tänkt att jag ska skaffa ett bibliotekskort. För att jag skulle gärna vilja läsa. Det känns ju så onödigt att liksom, alltså att köpa böcker. För att ofta, eller ja, de böckerna jag har jag läst typ 30 gånger var. Men oftast läser man ju bara en bok typ en gång, och sen bara de står. Då är det ju bättre att kunna gå och låna det man är intresserad av. Och jag har även tänkt att nu i sommar
att jag ska läsa lite mer. För det är ju perfekt om man typ är på stranden och sånt här. Är det perfekt att ligga och läsa en bok. Jag har haft en möte så jag har fått vara lite tyst. Men jag ska ta på mig, jag vet inte vad jag ska ha på mig då. Jag hatar verkligen min garderob, mina kläder. Alltså jag har typ så här 4 plagg som jag tycker är snygga. Resten vill jag gärna ta på mig. Det får bli jeans i alla fall. Jag får köpa lite nya kläder till hösten typ. Så jag har någonting kul att ha på mig. Alltså det är lite tråkigt att ha så här. Jag tycker i alla fall det. Samma 4 outfits alltid. Jag hade velat ha lite variation. Det jag känner att jag saknar mest är alltså byxor. Men det är ju också det som är svårast att hitta. Som är snygga, passar bra. Passar bra överallt. Jag tänker att jag ska ha den här rutiga på mig sen när jag ska gå ut. Kolla här, zucchinin blommar. Och det här måste ju vara en hona. För att den har väldigt stor, alltså den är väldigt stor här. Så det är ju där zucchinin kommer växa ifrån. Ja. Ja. Vänta, akta dig Sigge. Akta dig. Nej men. Ja. Hej. Men jag är dock orolig för denna. För som ni kan se här. Alltså, jag råkar ju ta sönder den. Så den är ju helt så här. Ja. Ni kan se. Men det verkar inte påverka den. Jag kommer låta den vara och se vad som händer. Men jag trodde liksom att den skulle vara död. Ska du använda den? Nej. Det ska jag inte. Det är ganska kallt idag så jag tar på mig min lite tjockare jacka. Jag är rädd att jag kommer frysa annars. Jag har packat ner mina glasögon som jag ska lämna tillbaka. Jag har tagit mig ut till Pärla. Jag har för mig att det är den entrén där borta som Synsam ligger vid. Men jag är inte helt säker för alltså, jag hittar aldrig på Pärla. Hämtat glasögonen, fick mitt recept på min syn. Så nu så ska jag ta bussen in till stan. Biblioteket ligger här. Jag vet dock inte var man går in. Jag har aldrig varit här innan. Nu sitter jag här och försöker lista ut hur jag kommer upp på den här jävla bron som går till Oceanstaden. För alltså den går ju där borta. Men jag tror typ att jag behöver gå upp där och sen så lär jag väl typ komma till den. Yay! Jag hittar bron. Här har vi den. Så kommer man över här till Oceanhamnen tror jag det heter.
Alltså de skjuter bomber i Danmark. Det ryker som fan där, jag vet inte om man ser det. Ser man bättre nu? Alltså slottet ligger ju där. Och de skjuter bomber därifrån. Knallar som fan. Okej, bomber kanske var fel. Kanoner. Alltså, bussen var fullsmockad. När jag gick på så stod jag allra längst fram, typ i knäet på chauffören. Och det var liksom så här, det gick inte att gå längre bak. Och varför stannar man då och tar på fler personer? Så jag fattar inte det. Liksom det bara kom på fler och fler och jag kunde inte röra mig. Och jag stod liksom mitt i vägen, men jag kom inte längre in. Här är de två böckerna som jag lånade på biblioteket. Guide till en klimatsmart och giftfri vardag. Urban Echo. Och sen så har vi Grön vardag. Och det var också så här miljöbok. Tyckte det var intressant. Sen här har vi mina nya glasögon. Såna här blev det. Jag har typ haft något liknande innan, något annat år. Nu blir det jättejobbigt för linser i. Hej. Men ja. Så här ser de ut. Så det är de jag ska ha. Och nu, ett litet snyggt skal till. Och sen fick jag då mitt recept på min syn. Jag måste vattna växterna här ute, de håller typ på att dö allihopa. Så jag bara glömde öppna fönsterna här också, så här är svinvarmt. Oj! Jävlar! Det har redan kommit upp rädisor. Kolla här vi gör så. Alltså jag satte ju de här rädisorna i förrgår. Kolla, det har redan kommit upp en massa här. Jag har ändå satt dem ganska snyggt. De kommer upp ganska perfekt. Alltså jag tycker det känns så konstigt nu. Efter att vi har haft en stor pandemi och jag har liksom inte så här varit ute mycket. Inte åkt buss, inte så här. Rört mig någonstans precis för att man skulle inte göra det. Så det känns så konstigt nu. När man liksom så här får lov att åka var som helst. Det känns olagligt. Det känns olagligt att åka buss och så här gå runt bland massa folk och sånt. Det känns jättekonstigt. Och det känns också så här jättekonstigt när det är mycket folk på ett och samma ställe. För det känns inte okej. Jag tränade lite tidigare än vad jag brukar idag. Men jag ska tvätta håret, raka mig och smörja in mig med brun utan sol. Det tar ju lite tid. Jag har köpt nya sån här rakbladshuven, eller rakblad. Jag har haft samma i typ 2 år. Klistermärken. Yay. Alltså jag har inte direkt rakat mig. Så jag har inte behövt det, men nu när jag tänkte göra det så var rakhyvlen så jävla inte skarp överhuvudtaget. Så jag behövde nya rakblad. Alltså jag fick så mycket skoskav idag. Har typ blåser på hela fötterna nu. Båda två. Gud vad skönt det ska bli att duscha. Jag tänkte att jag ska lägga en ansiktsmask nu också. För jag har mycket så här död hud. Som inte är så kul. Alltså jag har inte använt den här på 100 år. Den här ansiktsmasken. Från The Body Shop. Jag brukar inte använda ansiktsmasker så ofta. Den är lite exfolierande. Jag är försiktig. Alltså det är så här, ibland är det nice att göra en ansiktsmask, men alltså jag tycker liksom inte det är nödvändigt. Men denna tycker jag om. Det är en bra ansiktsmask. Men jag hade inte köpt den igen. Alltså så. Jag tycker ansiktsmasker är lite överskattat. Min rutin när jag brunnar utan solar mig, det är att jag raka mig, exfoliera mig i duschen. Sen när jag kommer ut så tar jag min återfuktningskräm. Och smörjer in hela kroppen. Och så låter jag det sjunka in i några timmar innan jag tar på brun utan solen. På med
morgonrocken igen. Så ska jag bara sätta mig på balkongen och ta det lugnt under tiden som masken verkar. Jag brukar ju lägga brun utan sol en gång i veckan. Jag har haft den här rutinen i typ 3 veckor nu. Och då lägger jag även brun utan sol i ansiktet den dagen. Den dagen då. Då lägger jag liksom ingenting annat på min hud. Så jag använder inte retinol, för det brukar jag ju använda varje dag annars. Inget serum, inget sånt här. Utan jag tar bara samma kräm som jag har på kroppen. Och smörjer in ansiktet med. Jag tycker det blir bäst när jag använder brun utan sol. Att jag bara så här återfuktar huden. Så att den inte är torr. För då blir det ju extremt fläckigt. Det gäller både ansiktet och kroppen. Och sen inte hålla på med något, någonting annat. Jag tycker ändå jag har fått bra resultat med den rutinen jag har nu. Min brun utan sol blir ganska jämn. Jag är inte jättenöjd med färgen. Just nu använder jag den här i färgen. Light. Alltså jag tycker om den här för att den är helt genomskinlig. Jag tycker inte den kladdar av lika mycket som en vanlig brun utan sol. Dock den här light. Lite orange. Alltså lite väl orange för mitt tycke. Jag tycker om den och jag skulle säga att den är bra. Men lite orange. Den som är medium vet jag att jag tyckte om mycket innan. Jag har den också, men jag bara kör på light just nu för att jag vill inte bli allt för mörk liksom. Men jag vet att jag älskade den i medium. Så den kanske inte är lika orange som den här är. Men alltså det funkar. Jag kommer ju använda upp den. Kanske till och med köpa en ny. Men lite orange. Och jag låter alltid håret torka innan jag lägger på min brun utan sol. För om håret är fuktigt och det råkar nudda huden och sånt här, så försvinner det ju och blir fläckigt. Och det vill vi inte. Jag ska bara lägga i lite produkter i håret. Eller produkt. Jag använder egentligen bara en grej. Jag har ju inte direkt hittat någonting till mitt hår som jag så här tycker om. Och sen, alltså jag tycker inte om känslan av att ha produkt i håret. Liksom som, jag hatar känslan av hårspray. Alltså så här, jag tycker inte om av att känna av att det är någonting i håret. Och liksom för att mina lockar ska vara fina och hålla, så måste jag ju använda produkter. Men jag hatar hur det känns. Så det är sånt här inre bråk med mig själv. Vill jag ha fint hår? Eller vill jag ha en skön känsla i håret? Så jag låter det lufttorka lite. Jag kommer behöva föna det. För alltså mitt hår tar typ 2 dygn. Att få helt torrt om jag låter det lufttorka. Det torkar så långsamt, har alltid gjort. Så jag kommer behöva förändra det sen. Men jag låter det torka så mycket som möjligt innan jag gör det. Nu är det dags. Brun utan sol. Sebbe har hjälpt mig med ryggen. Det enda jag tänker på när jag använder denna är att jag är väldigt noga med att så här sprida det jämnt överallt. För att man ser ju inte var man lägger den. För att den är ju genomskinlig. Så jag är bara extra noga. En annan brun utan sol favorit som jag har är en sån här från Dove. Den har en annan förpackning. Den här är ganska gammal. Men en sån här som man bygger upp under tid. Men jag brukar bara använda den en gång. Och så tycker jag att den färgen är bra. Och så använder jag den en gång i veckan. Så den tycker jag om väldigt mycket. Så jag skiftar lite mellan den och den jag använder nu. Jag ska göra lite chai latte. Vi har en sån här chai latte med smak av
står på danska. Karamell. De här går att köpa på normal. De är jättegoda. Jag poppade lite popcorn som kvällsfika. Så nu har jag jättegod chai latte och popcorn. En tablett som har fastnat i halsen. Smakar skit. På maten. Nu är det dags för mig att gå och lägga mig. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hej då.